Går det Adrian? Ja, det är du själv som spelar. Jag tror nog vi har droppat eller något. Syns som Gabe Lind på min vänsterhöjd, eller? Jag kör en game, men då vill du fortsätta köra en. Blind. Ska jag köra en? Långt att droppa. Det var jävligt fint. Roligt att Gus kommer att vara det. Wow! Åh, vad enkelt headshot! Ja. En till här tror jag. Snacka film. Skoja! Bra klass alltså! Bra klasse. Åh, enkelt! Det är lite bra. Vadå? Slakt. Adrian är i extas alltså. Sorry, brorsan. Arthur, vill du sitta? Vad är det för band? Yes! Wait, mamma här. Nej. Yes. Fick han där uppe? Hörru, Rasmus, du har recall. Jaha. Jag använder inte. Är det när man kan så här åka så här, ifrån, Nej, det är att man... ifrån space? Nej, det är att man kan se vad alla är på kartan. Jag ser ingenting. Jag måste komma längre Han fram. är där uppe. Jag måste ha 55 inch. Nej! Vad fan? Kartan är uppe. Det är lugnt. Jävlar. Kommer ett långt avstånd där. Nej, fan. Fan. Vem har jag härmat? Nej, men nu här... Slänger du ut med en bazooka du hade? Ja, men jag vill läsa om det. Åh, de var så stamma innan. Ja, snälla dig! Fan alltså, nu jävlar. Det är lite förnedrande, va? Nej, ingen aning om att vilka är man stämmer? Vilka är man kastar granat med nu? Och den lilla knappen där uppe på höjsidan. På höjsidan. Den där är flash. Har jag bläst av, så det? Där ja. Fan! Ja, det där är lite polare. Nej, klass är bra per. på kontrollen. Jag vet inte. Jag bara fick en skott på honom. Han är ovanför, han är uppe någonstans. Han är nere nu. Ja. Jag ser honom. Ja. Där. Jävlar, nu är det jämnt. Fan, det är jämnt nu, Rasmus. Är det? Det är riktigt jämnt. Är skärmen på Rasmus? Längst upp till höger. Vilken kollar du på då? Säg det. Ah! Fuck. Nej! Vad fan, han har inte kommit upp där. Men...